Tyska medier rapporterar att en man som hittades död på en gata utanför den ryska ambassaden i Berlin förra månaden visade sig vara en hemlig rysk spion och sägs ha fallit från en övre våning i byggnaden. Det uppger nyhetstidningen Der Spiegel med hänvisning till källor inom Tysklands säkerhetstjänst. Mannen var 35 år gammal och officiellt listad som diplomat och ambassadsekreterare. Men i själva verket var han medlem av Moskvas underrättelsetjänst, FSB. Det är oklart vad som orsakade hans död eller hur han föll. Den ryska ambassaden har inte gått med på en obduktion, enligt Der Spiegel. Han uppges också vara släkt med en hög tjänsteman på avdelningen för terrorismbekämpning vid FSB. Ambassaden kallar händelsen enligt uppgifter för en tragisk olycka, men vill inte kommentera den närmare för vad det kallar etiska skäl. Tysklands utrikesdepartement sade att det kände till att en diplomat har dött, men avstår också från att kommentera det ytterligare, och åklagarna vill varken bekräfta eller förneka rapporten.